Wayne, vad är det för dag idag? Jag börjar leva. Ja, leva. Ska jag sjunga till dig? Hur gammal blir du? 4 år. Nej, du blir 3 år, Wayne. Kan du visa hur mycket 3 år är? Visa på fingrarna. Så. 3 år. Ska mamma sjunga för dig? Ja. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Ja, må han leva ut i 100 år. Jag viskar han leva. Jag viskar han leva. Jag viskar han leva ut i 100 år. Och man infyller hip hip hurra, hip hip hurra, hip hip hurra, bravo! Och på polsko? Tak? Stalat, stalat, niech żyje, żyje nam. Stalat, stalat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Mama je tunda. Wayne, vad ska vi göra idag då? Jag vet inte. Du vet inte? Nej. Vad gör man på födelsedagar? Nej. Det ska komma massa människor. Ja. Ja, Jaja kommer. Jaja. Ja, vem kommer mera? Mommo. Ja, och mera? Fami. Ja, duktig. Vem kommer mera? Panna. Ja, Panna. Det kommer några kompisar. Hä? Ja. Vad ska vi göra idag? Lite hjärngympa på morgonen. Vad ska vi göra idag då? Ska vi äta tårta? Och massa gott? Ja! Ja. Så ska vi sjunga. Och gossa. Mamma stora kille. Ta hem tje. Misho. Ta hem tje. Ta hans mer. Jag ska ta mig. Grattis på födelsedagen, Wayne. Ska mamma börja fixa nu och städa och laga maten och tårtan och, ja, och få en stroke. Kollapsa på köksgolvet. Ska du väcka mamma då när hon kollapsar på köksgolvet? Halva ansiktet har domnat bort men ska fortsätta laga maten. Ska du vinka hejdå? Vinka? Vinka hejdå! Ska du vinka hejdå till kameran? Va?
Hejdå!